Leva livet hela livet. Det är viktigt att bryta ensamheten hos våra årsrika. Och det gör vi genom att ta vara på äldres kunskap och erfarenhet. Att bygga olika boenden, även bostäder för gemenskap. Och att aktivera fler frivilliga och föreningar i våra verksamheter. Att ha tillgång till goda måltider i gemenskap, till exempel genom att få äta på våra äldreboenden. Människor har rätt att leva sina liv, inte bara att överleva. Därför är det viktigt att värna om LSS.